det dags att kasta av sig förloraroket från igår och Hardys tråkiga stämpel. Nu vinner vi det här. Ja, det får vi verkligen hoppas. Det är viktigt att ta de här poängerna på hemmaplan. Kroatien har avsparken. De här båda möts en gång tidigare, gjorde de på Råsunda på Valborgsmässoafton 2003. Då vann kroaterna med 2-1. Det var en vänskapslandskamp. Wilhelmsson mot Babic. Tar sig förbi, kommer runt. Här finns Lucic, men här finns också kroatiska försvarare som tar ut bollen till en ny svensk hörna från Maschada. Anders Svensson tar hand om hörnan. Publiken driver upp stämningen på ett utsålt Ullevi. Zlatan kommer inte riktigt rättvänd. Mycket bra hörna av Anders Svensson. Persson fick ut bollen i straffområdet. Wilhelmsson söker Zlatan i bortredelen av straffområdet. Zlatan som klackar tillbaka mot Wilhelmsson, men då är Tudor emellan. Zlatan är där. Tudor lyfter upp mot Persson. Krasnić till Krandjar. Krasnić som lägger ut till Babic som har en hel del yta att gå på, kan utmana mot Östlund. Babic som skjuter på Östlund som väljer Melberg att ta den där bollen. Han kunde ha släppt den till Isaksson. Lite dålig kommunikation mellan. Bra skruv på hörnan, men inte tillräckligt hög för att nå över Larsson. Ja, det är tur att de slarvar här på de fasta kroaterna här. För att... Särna, ja, nu är Ljungberg som är snabb och Särna hade en liten meter, annars hade Ljungberg kunnat få ett friläge. Isaksson som måste ut med sin längd, och det gör han också. 199 cm Andreas Isaksson behöver verkligen gå ut och vara resolut i de fasta situationerna. Det talade vi inte så mycket om tidigare, men han är ett viktigt vapen. Ja, och det gäller ju för de svenska spelarna då att se till så det inte är allt för mycket folk framför Isaksson när han ska ut på de här. Larsson. Ljungberg som får den där perfekta steget. Det där är en typisk Ljungberg-boll när han brukar kunna avancera rakt in igenom. Och så får Sverige en frispark dessutom. Edman med vänstern eller Anders Svensson med högen ska förvalta den här frisparken. Edman mot Melberg. Krandjar lyfter ut bollen ur det kroatiska straffområdet. Luc. Vranjes mot Särna. Kommer Babic i en bra löpning in mot Östlund. Och så släpper han på Krasnić som drar till. Oj, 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 oj. Det där såg riktigt farligt ut. Ljungberg, Kovac, han släpper en bra chans till Erik Larsson. Erik Larsson! Botina med ner med fötten efter marken. Där har vi ju matchens chans så här långt. Den kan vi skriva upp till höjdpunktspaketet i halvlek. Det där var matchens bästa möjlighet. Zlatan tillbaka till Svensson som går på skott! Här kommer återigen det här läget. Uppspel på Zlatan. Släpp tillbaka, understöd och kommer i avslut. Svensson. Mot Zlatan. Får Tudor upp i ryggen, Östlund. Några sekunder kvar av Davden Ibanjes tilläggstid. Den är slut. Det står 0-0 på Nya Ullevi. Sverige har haft den vassaste målchansen genom Henrik Larsson. Vi får se hur det går här i den andra halvleken. Det är Strömbladhus igen. De kommenterar fortfarande matchen. Tätt skriker svenska bänken mot... Här ska de ha en frispark, precis. Särna har ställt upp för att förvalta frisparken. Davden Ibanez ställer upp den svenska muren 9 meter från bollen. Via den svenska muren och så... Kan väl Östlund, om man tar i och räddar den där från att gå till hörna. Gör han det? Jo då. Den tog illa på Zlatan, är det väl den frisparken? Riktigt, riktigt illa på Zlatan som är däckad och ligger i den här lilla halvmånen utanför straffområdet. Rätt i pannan. Lars Lagerbäck. Studerar oroligt om Zlatan är fit for fight igen. Han måste ut utanför planen eftersom han har fått behandling. Här kommer de här bollarna vi gärna vill se upp. Wilhelmsson och Simonic är följsam. Wilhelmsson. Svensson. Bra lyftning mot Melberg som inte riktigt kommer rätt till bollen för att styra den mot mål.
offensivt. Perso får frispark. Mellberg är där och klänger på honom. Serna ska försöka en gång till. Han har gjort liknande frisparksläge för ett tag sedan. Det var tre man i den svenska muren. Isaksson vill se bollen. Och det gör han väl inte riktigt heller? Aj. Det där var absolut inte det som får hända när Dario Sarna sänker dit den här frisparken. Nej, jag tycker nog ändå att på det här avståndet så måste målvakten kunna vara med bättre. Jag sa det redan tidigare, frisparkarna som var under den första halvleken 25-30 meter utifrån. Oavsett hur bra slagna de är tycker jag att målvakten ska kunna ta. Och ställer han bara upp tre man i muren dessutom för att han då vill ha sikt. Edman. Larsson som har Kovac i ryggen. Kan han vända bort honom? Kovac spelar tätt, tight och smart. Larsson vinner bollen. Todor. Och det där ska väl Botina kunna ta. Han tappar in den i mål! Domaren har blåst. Visst, det är frispark blåst. Det är icke-mål. Det är inte godkänt. Nej. Det är inte det där att han just sätter händerna på honom. Han rör honom knappt. En gång till. Nej. Han tappar den innan han träffat honom. Så att jag tycker det är helt fel att blåsa bort det målet. Målet icke godkänt. Nej, det hade vi behövt det där. Simonic ser väldigt stabil ut med fötterna. Ja, han bryter mycket. Det är en stark spelare. Men han har även en väldigt bra teknik. Han spelar sig ur situationen. Jag drar han på sig en frispark i och för sig och så faller han. Oj. Jonsson som inte är en spelare som brukar dela ut sådana där. Och det där ska han väl ha ett gult kort för. Det där, precis när jag sitter och prisar honom så bjuder han på teater. Josip Simonic i Hertha Berlin. Och nu hettar det till rejält. Det är ju fruntigt. Nu är det riktigt upprört och Mellberg är fly förbannad. Ja, det är så barnsligt av kroaten att göra så här. Alla ser ju att han är knappt på honom. Herregud. Frisparken var blåst i Sverige och Mellberg ilsknar till rejält. Kyl ner det nu, säger Albeck. Ta det lugnt, Olof. Jag har inte råd med några utbrott i det här läget. Så här gick det till. Ja, det är en liten hand, men jag menar, titta. Va? Jätte, det är så barnsligt. Så delas det ut kort då. Det är väl Simonic som får det där, eller? Visst. Och Larsson och Kovac var och knuffar på varandra hela tiden och så får Edman iväg bollen och kroaterna får bort den form av Perso. Upp med folket nu då. Upp med samtliga. Olic ligger kvar så Lindroth stannar för att Seifana Olic tar sig ner i straffområdet också. Botina får en näve på bollen och Östlund klipper till. Bort i delen finns inga svenskar. Mellberg. Lindroth. Larsson i sin timing får ner den och så Albeck är där, men Botina är också där. Jättemöjlighet för Albeck, något dålig vinkel. Botina är där och täcker. Ja, det var en halvchans. Och det är slut, det var den sista chansen. Kroatien har besegrat Sverige på Ullevi. Det är en tung förlust för det svenska landslaget. Mycket tung, det trodde jag faktiskt inte. Jag trodde vi skulle få minst award här.